aldrig prata bort, för det här är så mycket straff det kan bli. Och nu ska Pablo som bommar. Pablo Pinanasarce vill ha straffen. Pablo Pinanasarce vill ha straffen. Ni ser att det är ett Kim Zlatan-läge här nästan, va? Utanför de här bilderna som rullar just nu. När den här straffen kommer, och det är Pinanasarce som går ner, och det är inte så mycket att säga om det. Sluta, det är inte så mycket att säga om det. Billigt, jag tycker också att det är billigt, som katten. Pablo Pinanasarce, han la sig vi ska på rulla den straffen. Vi ska rulla den straffen. Jag tycker det är billigt. Kennedy, ska slå Kennedy stiger fram för att ta straffen. Kennedy Bakayoko springer fram och tar straffen. Han är det här straffsparken som för Amadou? Det är fan ingen som älskar sådana här lägen. Är det här straffsparken? Var sätter han den? Jag tror samma hörn. Samma hörn. Kennedy älskar de här lägena, säger han. Jag tycker det här är lite plågsamt. Det var till att titta. Och han bytte hörn. Fan vad starkt. Men och ändå målvakten är ju där. Nej. Kung Kennedy. Ja, han mjölkar det nu. Ja. Det är faktiskt nu kan man säga att det starkt att kunna kliva fram i det läget. Pablo är inte nöjd.